Start om 5 minuter. 5 minuter till start. De är iväg här i dam-SM-uttagningslopp. Vi har bra inledning från nummer 4, Isaiah, som finns där invändigt ut från Laddas 5, Georgia Am. 4, Isaiah provar att ta emot 5, Georgia Am. Körning om täten är 5, Georgia Am tar över täten. Följt av nummer 4, Isaiah, först ytter 7, Jackpot Band. Invändigt som 3, 1, Will I Am, andra ytter 6, Unico Broline. 4 på innen 9, Track Banditen, tredje ytter 3, Definitive Launcher. Där framme 5, Georgia Am, som kommer upp för att passera 500 meter, kommer till halvvarvet där. Kilometertiden är 12,5. Har 4, Isaiah i rygg på ledaren. 3 på innen 1, Will I Am. 4 på innen 9, Track Banditen. Först ytter jobbar 7, Jackpot Band. Har med sig bakom i andra ytter 6, Unico Broline. 3 ytter 3, Definitive Launch. 4 ytter 10, Mio Flash. Följde bakom av 11, Enge Sargon, invändigt 8, Banzai, Merci. Avslutar gör 12, Climber. Emilia Leo längst fram med 5, Georgia Am. Snett på utsidan finns Therese Boström med nummer 7, Jackpot Band. Andra ytter för Rebecca Dahlén och 6, Unico Broline. 1000 meter på en 15 där framme i rygg på ledaren. Där finns Alice Molin med 4, Isaiah. Tredje ytter Lina Lekander, tredje Definitive Launcher. Kajsa Frick invändigt som trea med ett Will I Am. Ska ut på den sista bort till långsidan här i uttagningslopp till dam-SM. Det är 5, Georgia Am som leder. 7, Jackpot Band snett på yttern. Vi har i andra ytter 6, Unico Broline. Ryggledaren för 4, Isaiah. Så de på gång nerifrån kön. Först fram 10, Mio Flash. Har med sig bakom 11, Enge Sargon. 5, Georgia Am i ledningen in i den sista svängen. Vi har 4, Isaiah i rygg på ledaren. Utan lucka just nu, nummer 4, Isaiah. Som finns bakom nummer 5, Georgia Am. Vi har nummer 6, Unico Broline, som är på gång. Letar luckan, gör 4, Isaiah. Kommer vid upploppets början så har vi där invändigt nummer 5, Georgia Am. Prova gör 4, Isaiah. Längre ut kommer nummer 6, Unico Broline. 3 hästar jämsides, vi har fortfarande 5, Georgia Am med grepp. Här är 4, Isaiah, som finns på utsidan. Fortfarande Georgia Am före nummer 4, Isaiah. Sista biten kommer Leo och Georgia Am. Uttagningslopp i dam-SM. Här segrade nummer 5, Georgia Am och Emilia Leo. 2, nummer 4, Isaiah och 3, nummer 6, Unico Broline. Ordningsföljden 5, 4 och 6. Georgia Am är uppförd av Am Bloodstock AB, ägs av Moa Nilsson med flera. David Persson tränar. Emilia Leo körde till segern. Segertiden 13:02.
Och här delas Travsveriges damklubbars riksförenings hederspris ut till segrande häst Körsvän och Travsveriges damklubbars riksförenings hederstäcke till segrande häst och hederspris till segrande hästs ägare. Emilia, är det som drar det längsta strået här i uttagningslopp till dam-SM och gör det med David Perssons Georgia Am. Efter en härlig, ja men ett härligt upplopp och ett härligt lopp. Grattis i segern. Tack. Och kul att vinna det här loppet kan jag tänka mig. Ja, absolut. Vad tänkte du inför? Ja men det är ju ändå uttagningslopp till dam-SM och allt det där. Precis. Fan. Jag tyckte hela veckan att det inte såg någon bra ut för våran del. Jag tänkte att vi kommer inte komma till ledningen och jag vet att hon löper bäst i ledningen. Och jag tror att hon bara vunnit från ledningen. Så att, sen när Omreder vart struken så vart vi såklart lite mer positiva och sen så tänkte att, men nu får jag får göra allt för att få iväg henne från start och hon kunde öppna. Ja, verkligen. Isaiah var väl svåraste konkurrenten där inledningsvis också. Kände du att du hade grepp tidigt eller? Ja men absolut. Ja, jag tyckte att hon klev iväg direkt bra bakom bilen. Tyvärr var hon lite het på kuppen då, men hon höll ju ändå. Ja, du var orolig? Ja, lite. Jag fick hålla lite väl hårt inne. Hon stred ändå bra när hon fick häst på sidan. Tänkte säga det. Snack om att svara rejält också liksom sista 200 när de provade både Isaiah och Unico Broland som fick loppet i draget tillbaka. Vad hade du i tömmarna tyckte du 200 kvar? Ja men exakt. Nej men då hade jag fortfarande mycket och jag hade tusarna kvar och när jag rökte om så fick jag bra med svar. Sen vet man ju inte sista biten om krafterna tryter då, men jag tyckte hon höll jättebra. Hur skulle det smälla med en dam-SM-titel? Nej, men det är klart att det skulle vara kul. Ja, det är bra. Du får köra hårt här. Lycka till där, Emilia. Tack så mycket. Vinnarodset på Georgia Am 2.20. Platserna Georgia Am 1.29, Isaiah 2.41, Unico Broline 1.37. Vinnarodset 2.20, platserna 1.29, 2.41, 1.37. Segertiden 13.02, tvillingen den ger 13.69, komb 16.55. Och segerreflering får vi av Georgia Am och Emilia Leo.